ska vi titta på aspekter på Gail Shapley-algoritmens utdata. Och vi ska bevisa att den skapar en stabil matchning. Vi börjar med att konstatera tre fakta. Och det första är att en kvinna är matchad från och med det ögonblicket som någon har friat till henne. Det låter inte så trevligt möjligtvis. Men i den här algoritmen så är det så. Bättre dock att en kvinna får bättre och bättre partner allt eftersom algoritmen fortsätter. Det vill säga om hon någon friar till henne så kan hon välja att dumpa den nuvarande om hon tycker bättre om den som friar. Man kan också konstatera att män, allt eftersom de blir dumpade så får de fria till nästa på sin preferenslista, så de får alltså sämre och sämre partner. Det behöver vi inte bevisa, utan det är bara att konstatera detta. Ett första lämma här. Om en man är ledig så finns det en kvinna som han inte har fria till. Bevis. Vi antar motsatsen. Och då betyder det alltså att det finns en kvinna i par. Eftersom det finns ingen som man inte har fria till. Det betyder att det finns en par. Alla är i ett par. Alla kvinnor är ett par. Men ett par består ju av en kvinna och en man. Så den här mannen som var ledig. Det blir ju, det betyder att det finns en plus ett män. Och det kan ju inte vara sant. Alltså är det fel att alla en kvinnorna är i ett par. Det vill säga det finns det är färre än en kvinnor som är i ett par. Det vill säga det måste finnas någon kvinna som är ledig när han inte om en man är ledig. Nästa lämna. Gail Shapley-algoritmen skapar en perfekt matchning. Det vill säga att alla är matchade i ett par till slut. Och Gail Shapley-algoritmen den terminerar ju. Och när alla männen är matchade, alltså när listan på lediga män är tom. Och det kan inte hända att någon, alltså den, då är varje man matchad. Och eftersom det finns en män och de måste vara matchade med en kvinna, så betyder det att alla kvinnorna också är matchade. Det vill säga det är en perfekt matchning. Då är ju den stora frågan. Hur kan vi veta att detta blir en stabil matchning? Jo, vi antar igen motsatsen, att den matchningen som Gail Shapley producerar, att den inte är stabil. Det betyder att den måste innehålla två stycken par där den ena, till exempel Orm, vill dumpa sin partner och för att byta till Ylva, och Ylva vill dumpa sin partner för att byta till Orm. På motsvarande sätt med Ingrid och Toke. Men i alla fall att det finns två stycken par där som vill slå ihop till ett nytt par genom att dumpa sina partner. Då har vi två fall. Antingen så friade Orm till Ylva, eller så friade han inte till Ylva. Det är alla alternativen. Antingen gjorde han det eller så gjorde han inte det. Då tittar vi på ett fall i taget. Om Orm inte friade till Ylva, då måste det betyda att Orm föredrar Ingrid framför Ylva, eftersom han friar till kvinnorna med den han gillar mest först. Alltså kan han inte vilja dumpa Ingrid för att, eller ja, han får inte dumpa, men den här, det kan inte vara en icke-stabil matchning på grund av Orm och Ylva, eftersom han föredrar Ingrid
Okej, okay? Det andra alternativet det är att Orm freder till Ylva. Men i så fall måste ju hon antingen ha tackat nej när han friade eller dumpat honom. För att kvinnor väljer alltid en bättre partner. Okej, okay? Detta är bara två namn, Orm och Ylva. Det blir exakt samma sak för Toke och Ingrid eller alla andra godtyckliga par. Och båda de här är omöjliga att de skulle leda till en instabil. Alltså ingen av de här kan ha inträffat. Så att det betyder att Gale-Chapley-algoritmen ger en stabil matchning.